Jag tycker vi öppnar med karbonadodiamanten. Den är intressant. Mm, men det är inte direkt en allmän nyttig nyhet. Topic för snack vid vattenautomaten. Inte att förringa. Känns inte som vi har rätt mycket kopplat till rymden. Det är på tapeten just nu. Privata aktörer kör space för fullt. Uppskjutningar, rymdturism, planeten Mars. Det är överallt. James Webb-teleskopet. Rymdhotellet som vi ska berätta om. Precis min poäng. Det kanske räcker. Nej! Och nu, en rymdstory. Det ska handla om ett unikt och dyrbart mysterium som heter The Enigma. För ungefär 3 miljarder år sedan träffades jorden av en meteorit. Och den här meteoriten hade något mycket speciellt med sig. En stor svart diamant. Diamanten kan också formas vid själva nedslaget, som hade varit ingen liten smäll. I och för sig, men det är inte lika spännande som tanken på en flaskpost från yttre rymden. En gåva från utomjordingar? Nog för att karbonadodiamanter, som svarta diamanter heter, är oerhört sällsynta. Men vi har dem faktiskt här på jorden också. Det stämmer. Diamanter uppstår när kol pressas samman med så hög temperatur och tryck att kolatomerna binder ihop och formar kristaller. En karbonadodiamant är mörk för att den innehåller mineraler, oftast grafit. Skulle kunna användas som en blyertspenna. Att skriva under ett interplanetariskt fredsfördrag med. Symbolgesten är svindlande. Namnet karbonado kommer från engelskans carbon som betyder just kol. Karbonado ska inte förväxlas med carbonara, alltså en pastarätt med bacon, som förvisso med fördel kan vara knaperstekt. Eftersom ingen vet var denna unika svarta diamant kommer ifrån, eller vem som skickade den, fick den namnet The Enigma, som betyder mysteriet. Och det är ingen liten scen. Den väger över 500 karat, alltså över 1 hekto, och såldes nyligen för över 4 miljoner dollar i, you guessed it, Förenade Arabemiraten. Vad är skillnaden mellan karat och karat? Karat, stavat med C, syftar på en diamants vikt, medans karat stavat med K syftar på halten guld i guld. Rent guld betecknas som 24 karat, men guld är ganska mjuk metall. Och när man gör smycken måste guldet förstärkas med 1/4 nickel eller koppar och stämplas då som 18 karat. Jag ser ingen stämpel i min ring. Du vet vad de säger. Det är tanken som räknas. Vilken snåljåp han är! Säg inte att vi inte varnade dig. Jag skulle kalla det här för ett genombrott ur ett miljöperspektiv. Såklart, att boskapsuppfödning är en miljöbov. Det vet väl alla vid det här laget. I synnerhet hamburgareälskare. Du, det var jag som hittade den här storyn. Och hamburgare råkar vara kulturhistoriskt intressant. En del av 1900-talets samhällsbygge. Dessutom har jag skurit ner markant. Fast nu handlar det faktiskt om växthusgaser. Ett allvarligt problem som människan måste göra någonting åt. Bra, då kör vi den här näst. Nej, vi slottar in rapporten från scrapbookingen på Lyckans fritidsgård först. Tyvärr, den är redan såld. Ska vi? Ja, det ska vi. Ja, idag är ju Timjan här på Lyckans fritidsgård och vi kommer ha en liten workshop i collage. Vilket betyder att alla som deltar har möjlighet att klippa och klistra och göra sina helt egna verk. Det vi har valt att göra då är ju bland annat att skriva ut olika bakgrunder, vi har lite böcker man kan bläddra i. Såld på Eriks hjälp och köpt av Timjan. Perfekt. Slakt av de här böckerna är väldigt fina bakgrunder. Vi kommer även ha en datorplats uppsatt så att man kan skriva ut sina egna bilder om man vill göra någonting som man själv har tagit.
Det var ganska kortfattat det. Den globala boskapsskötseln är idag enorm. Antalet kossor på jorden uppgår till ofattbara 1,4 miljarder. Och det får sina konsekvenser. Kan man lugnt säga. Denna köttflotta utgör en betande, idisslande, metangasfisande massa som bidrar med nästan 10% av växthusgaserna på vår planet. Inte mycket till bidrag, snarare en belastning. Och det har bekymrat miljöforskarna länge. Men nu har man uppfunnit ett nytt slags foder för kossor som ser ut att kunna minska växthusgaser från boskap avsevärt. Det här nya fodret ska blandas med kossornas vanliga foder och kommer då kunna reducera metangasutsläppen från boskap med hela 30%, vilket motsvarar 1 ton koldioxid per ko per år. Eller se det så här. Om alla världens kossor åt detta foder skulle effekten vara som att ta bort 300 miljoner bilar från vägarna. Inte illa. Företaget bakom denna kovändning inom boskapsutsläpp är en schweizisk-brittisk startup som heter Mutral. Ett fyndigt namn kan man tycka, som förstås leker med ordet neutral och kossornas läte. Till skillnad från det andra lätet från andra änden. Just det. Själva fodret är baserat på vitlök och citrusextrakt. En kombination som visar sig... Seriöst! En 15 sekunder lång fis! På bästa sändningstid! Kossan var märkbart lättad. Gav en ny innebörd till termen kosläpp. Det är illustrativt. Demonstrativt snarare. Du kan ta din billiga, förnicklade lilla slangkläm och stoppa tillbaka det i kinderägget eller var du nu hittar den någonstans och köra upp den i... Hej mormor! Förlåt, jag visste inte att det var du. Hallå? Nu på en gång? Ja, vi kommer. Precis det jag var rädd för. Nej mormor, carrot är morot på engelska. Jag menar guldkarat, som jag tydligen inte är värd ett enda av. Jag förklarar sen. Hej då. Kom in. Du önskade ett ord med oss? Än en gång påminns jag om något som plågat mig länge. Och ni ska hjälpa mig för att klara det. Jag gick förbi myndigheten för press, radio och tv:s kontor häromdagen. Tomt, som en sarkofag. Alla fick ledigt efter att vdn fick en roll i Paradise Hotel. Eller var det Naked Attraction? Ja, sak samma. Finns ingen etik längre. Ingen tar ansvar. Mediebranschen är som ett utdass i Dalsland. Exploderar när som helst. Ser ni problemet? Insikt? Någon? Eller tycker ni har fått allt bakom framfoten? Förlåt, om vi vet om vad... Exakt. Och vad som är acceptabelt för en respektabel mediekanal. Nej, det är klart inte vet. Självcensur kallas det. Slå upp ordet. Japanerna har ett ordspråk för det. Beställ aldrig en blåsfisk från en korvmoj. Jag kan se rubriken redan nu. Inforamas pruttnyheter spränger gränser. Ni skulle inte kunna bedöma nyhetsvärdet i en världsspänd ko om någon som blåser fräknar i ansiktet på er. Med all respekt, jag försökte avstyra det. Tyst! Ni har gemensamt ansvar. Det ska inte hända igen, vi lovar. Där vi rörande överens. Jag skulle inte kunna vara mer rörande över än som jag så försökte. För ni är alla sparkade. Reaktionen har ett bokstavtal släppt sin sista nyhet. Informa avslutad. Cancellerad. Annullerad. Finito. Avslutad? Finito? Jag kan ta det på tyska om det känns bättre. Abgeschlossen. Så, nöjd. Du kan inte mena allvar. Jag har aldrig menat mer allvar. Ursäkta, men gäller det här även den lagom prättiga dramamonologen? Ut! Försvinn! Det kan vara nere på passekort hos vakten. Thank you.